har varit på toppen. Det är svårt att hålla sig där uppe. Så vi är ju såklart väldigt sugna på att göra bättre i år. Så jag tror det kommer bli viktigt att vi verkligen skapar vår egen identitet och alltid utgår från det, oavsett om man måste ändra lite ibland. Jag tycker att det ser väldigt bra ut. Vi har spelat bra på försäsongen. Det känns som att vi har något bra på gång. Jag kände väl att jag behöver ta nästa steg. Jag kände att min roll skulle passa perfekt. Jag börjar känna mig lite som en gammal räv här i Piteå. Jag har varit länge nu och jag trivs otroligt bra här i klubben. För knappt ett halvår sedan här på Platinum Cars Arena i Norrköping avgjordes OBOS Damallsvenskan 2023 när Hammarby slog just IFK Norrköping i den sista omgången. BK Häcken hann inte i kapp, de tog inte igen de målen som krävdes, utan Hammarby IF fick lyfta sitt första SM-guld efter återkomsten till Allsvenskan. Därefter har en vinter passerat och nu är det dags för en ny säsong av Road to OBOS Damallsvenskan. Vi har åkt runt och besökt samtliga 14 klubbar. Bland annat våra nya lag i serien, debutanten Trelleborgs FF och så AIK som är uppe igen och bildar en kvartett av Stockholmslag. Vi ska träffa profiler, stjärnskott, vi ska prata hur attraktiv ligan är och så ska vi försöka få till både en och två utmaningar klubbarna emellan. Oj, oj, oj! 2024 står för dörren. Hammarby har ett guld att försvara. De lär få ställas mot ett väldigt upppumpat BK Häckenmunken. Otrolig Champions League-framgång. Vad säger det om OBOS Damallsvenskan att det har blivit så pass bra för Häcken? Jag tycker att den här omvärldsbevakningen eller liksom kommentarerna om att vi halkar efter. Jag tycker den behöver synas, den schablonkommentaren. För vi blir stadigt bättre. Mm. Vi har inte samma lyster på toppstjärnorna. De spelar kanske i andra ligor. Men rent fotbollsmässigt så tar vi bra steg. Och det här är en väldigt bra utbildningsplats för att ta nästa steg ut i Europa. Trelleborg och AIK välkomnar vi. Trelleborg, debutsäsong. AIK tillbaka. De studsar ju en del, det är AIKs roll lite grann i näringskedjan. Men dubbelklubbar båda två. Vi går dit då. Ja, trenden talar ju för det. Men det är klart att fotbollskompetensen som finns och tar man tillvara på den och bygger struktur och blir lite starkare i sina fotbollsprocesser, så är det klart att fotbollsutbildningen och kompetensen gör nytta till slut. Det blev ju ett, IFK Kalmar hade det ju kämpigt med många saker under förra året och det blev ju då bara en plats ur plats 13 och en kvalplats att slåss om. Det var jämnt hela vägen in, det ska vi verkligen komma ihåg. Men vi har väl en känsla att det kan bli ännu jämnare i år? Jag tror att det är fler lag som behöver att säga, bevisa sig och jag tror att det blir jämnare. Trelleborg spekulerar jag kommer att få en tuffare start men kommer att lära sig vart efter. Det finns alltid en svårighet och olika typer av utmaningar när man tar steg och blir uppflyttade. I det här fallet så var i stort sett samtliga spelare amatörer i fjol. Vi tränade 18.00. Och bara det steget till att höja löner till spelare, till tränare, till att träna 16.00. Bara det är ju en enorm budgetomsättning som ökas. Så att inte gå för snabbt fram för att även vara hållbar över tid, det är ju det absolut viktigaste just nu. AIK behöver ju visa att de inte tänker vara ett jojo-lag igen, om vi får uttrycka oss så. BP har kvalat två år i rad, tänker de ta ett steg. Och sen Vittsjö är man ju lite bekymrad över i den meningen att kontinuiteten kan inte tala för dem hur länge som helst. Denna säsongen känner jag är lite speciell. Vi har ny tränare också och väldigt nytt lag, många unga. Där jag nu har hittat en ny motivation i de här unga som kommer utvecklas hur mycket som helst. Och se dem utvecklas varje dag, bara sedan vi startade i januari. Väldigt motiverande för mig. Och vad ska man förvänta sig av Vittsjö 2024? Det kommer bli spännande för jag vet knappt själv. Så de senaste 6-7 åren så känns det som att Hammarby har varit på en resa. Man har jagat andra. Nu är ni själva jagade. Vad förändrar det? Nej, men det är ju otroligt kul. Det betyder ju att vi har åstadkommit någonting bra. Och sen är det ju... Alltså det är ju ny säsong. Det vi gjorde
förra året, det kan vi ta med oss i bagaget, men det är liksom ny säsong, nya förutsättningar. Men vi sitter i en bra sits och vi vänder det till någonting roligt att de andra lagen vill jaga oss. Själv tycker jag att det är en ganska rolig uppgift att bli jagade. Vi måste steppa upp i nivå och vi måste varje match inse att folk kommer hit för att vilja slå oss. Och när vi åker till borta matcher så vill folk slå oss lika mycket där. Så jag tror att vi ska ta fördel av favoritskapet och spela den fina fotboll vi kan. Och också levela upp ännu lite mer för att folk kommer allt för att vilja slå oss. Ja, för det känns verkligen som ni har hamnat i den positionen. Ja, verkligen. Men som sagt, jag älskar den och tycker det är kul. Jag hoppas att alla andra laget också tycker om det. Och vi har pratat mycket om det, att vi kommer att ha press på oss. Och samtidigt utifrån publiken också. Nu har vi levererat fin fotboll och vi många som vill kolla på oss. Och där kommer också ställas krav. Så det gäller att vi håller den fina nivån som vi gjorde förra året och tar med oss in det i år. Då är vi igång med den fjärde säsongen av Road to Obos Damallsvenskan. Serien sparkar igång på lördag, 26 omgångar ligger framför oss, ett SM-guld ligger i potten. Två ytterligare Champions League-platser att jaga och så undvika plats 13 och 14 för att få fortsätta spela i Obos Damallsvenskan. Glöm nu inte att följa oss på YouTube, Sportstudion heter vi där, så in och prenumerera på kanalen. Gilla och kommentera avsnitten så missar ni ingenting från den här otroligt härliga serien.